Hej och välkomna. Idag ska vi ta en titt på Kungsbacka. Här i Kungsbacka har de lyckats bevara de gamla husen, till skillnad från många andra städer som har rivit ner sina hus. Det har för övrigt blivit en ovanligt fin mix mellan nytt och gammalt. Och torget i Kungsbacka har nyligen renoverats. Och det gjorde renoveras mellan 2009 till 2012. Och före detta så var det en parkeringsplats där. Det är ett mycket fint torg. Kungsbacka kyrka byggdes mellan 1864 till 65 och den invigdes först 10 år senare och den ritades av Johan Fredrik Åbom. Nu har vi kommit till ett nybyggt område i Kungsbacka som heter Söderstaden. Och detta byggdes mellan 2006 och 2011. Skulpturen ni ser framför er heter Livets träd och är skulpterad av Lars Stocks. Tack för att ni tittat. Prenumerera gärna och dela gärna klippet och tumma upp så ses vi nästa gång. Hej!